Det är ju alltid, man har ju saknat och snart skiner på Poseidon. Det är klart att det blir ju en viss känsla när man kollar på tvn också, när man hör musiken och man vet hur det är. Och sen så är det ju, jag har varit i en situation när jag har varit ute i Europa där man inte har kunnat bli nostalgisk, för då blir det, man, det blir lätt att längta hem när man blir det, och då är det svårt att hålla fokus. Men nu i slutet så kom det ju den liksom, min situation där nere var som den var, och jag kände att det kom smygandes hela tiden på ett sätt som det inte har gjort under de andra 10-11 åren, för då har jag ändå känt mig, då har spelat hela tiden, jag har varit på G liksom, spelat i cupen och känt mig svin, allt har flytit på, men just då 34 bast och så kände jag att nej, du flyter inte på, nu är det liksom lite stökigt, och så, då börjar man ju sakna hem alltså.